Telefonterror, telefonterror. Telefonterror, telefonterror. Hallå, vem fan är det på luren? Nej, det är Kronofogden. Shit, värsta oturen. Tjena mors, vi ringer angående en skuld du har till oss. Vadå för skuld? 10 000 som vi måste ha loss. Kom igen, ha lite medlidande för någon som är fattig. Jag är helt luspank, fan, måste jag råna en bank? Jag har två barn och nu vill ni ta allt jag har. Ni ska få era pengar, eller det lilla jag har kvar. Klick, släng dig på luren, vänta på nästa samtal. Det är för sås, jag försökte ringa ett antal gånger. Nu fick vi ta på dig, vad fan har du varit? Du skulle vara på datakursen, men du har flugit. Nej, jag har varit hemma och tagit hand om mina barn. De har varit förkylda, så jag köpte mycket nattesan. Men ej, jag har försökt ringa er angående detta. Försökt göra det rätta. Hur mycket vill du sätta? Vi kan avslå din ansökan om socialbidrag. Kom igen nu, jag svär, jag lovar att gå dit idag. Ja, det låter bra, jo, så ska det vara. Kom innan två, ska vi säga så? Ja, visst. Hej då. Telefonterror, telefonterror. Telefonterror, telefonterror. Telefonterror, telefonterror. Telefonterror, telefonterror. Hallå? Ajo, du ska dö helt ensam ute på nöd. Fuck you land, jag bashes din mamma, din jävla tönt. Spände fastna på sängen och jag svär det var skönt. Visa din feja framför mig, vad ska du säga? Kom en, kom tio, de ska alla få peja. Ja, din egen jävel, stick tillbaka till ditt u-land. Jag är rasist, rakad, jag kallar mig Bulan. Dr. Martin-sulan, och jag hatar svartskallar. Kom till förorten, visa vad du går för om du pallar. Släng dig på luren, rakt i mitt öra. Vänta på nästa samtal, få se vad man får höra. Hej Ayo, jag har sett dig på TV. Jag köpte din CD, jag vill träffa dig i 3D. Hur fick du mitt nummer? Genom en kompis i dig. Vadå för kompis? Kille som är intresserad av mig. Okej, okay, kom till saken, jag måste lägga på nu. Mitt schema är stressigt, hej då, jag måste gå nu. Shitland, de tärar mig totalt. Telefonterror är ingenting jag har valt. Telefonterror, telefonterror. Telefonterror, telefonterror. Telefonterror, telefonterror. Telefonterror, telefonterror. Det ringer som fan län, det finns ingen mellanrum. Hallå, vem är det? Det är Omar. Ja, vad är det? Det är någon som snackar skit om dig och dina låtar. De kan suga medans du och jag plåtar. Från jaktbåtar med en sjörövarlins. Fake motherfuckers, de finns. Så långt jag minns, det handlar om avundsjuka. Det är klart de vet vem fan jag är. This nigga right here har varit med sen 83. När de gick i plöjer och flashar små smurftröjor. Om jag ser dem någon gång så blir det högre än jag höjer. Det ringer på andra linjen, jag ringer upp dig senare. Okej, ta det lugnt och ajo, tvärt emot en fin. Trycker R2, hallå? Ajo, ska vi göra ett jobb? Snabba cash och bli snobb. Jag har en kalashnikov. Vi springer in på tårn. Jag kollar läget, du tar kassan. Och glöm aldrig när du blir backad av mig, Hassan. Pass, jag har lagt av med såna oplanerade planer. Men jag har kvar alla mina förortsvanor. Släpper loss på micken, jag tjänar mina flots. Öppnar mig på scenen som en nyvattnad drus. Okej, som du vill, kjolen vi hörs. Måste spärra mitt nummer innan min hjärna förstörs. Förstörs. Telefonterror, telefonterror. Samtalet kan inte kopplas fram. Telefonterror, telefonterror. Var god kontrollera telefonnumret.